Hej! Nu kör vi en video på svenska för det är så många av er som har önskat en svensk video. Jag heter Li Estelström. Och jag heter Maria Erikslund. Välkomna! Idag sitter vi i skogen. Och varför gör vi det? Man vill ju ut i skogen ibland och få se en uppfriskare. Ja, alltså jag älskar att gå i skogen. Jag försöker att gå till skogen, alltså helst skulle jag vilja gå en gång om dagen i skogen. Ja, Vet du varför? berätta. Därför att det är det ställe där jag laddar batterierna. Och liksom ett lugn och en harmoni kommer helt gratis. Bara några minuter i skogen. Det är ju forskat om det. Jo, det är forskat om det. Om att man mår bra. Inte bara syretillförseln utan... Skogsbad brukar man väl prata om. Ja, absolut. Ja. Det brukar jag Brukar du syssla komma med. dig ut i skogen då, varje dag? Ja, ibland kommer ju livet emellan. Men Mm. det är mitt mål att komma ut i skogen varje dag. Och då, om man ska ut i skogen så gäller det ju att klä sig enligt väder. Ja, verkligen. Och det har vi konstaterat, det är kanske inte alla som kan det. Så nu tänker vi ge lite tips. Yes. Hur absolut. man håller sig varm. Så varm så att man till och med kan sitta och sticka utomhus fast det är mitt i vintern. Då måste man nog ha lite specialvantar. Alltså handledsvärmare med hål för tummen. Eller halvvantar. Det är ju jättepraktiskt. Och de är också lättstickade. Jättelättstickade. Det är alltså ett lätt sätt att hålla värmen. Och att ha ett extra sådant här plagg. Så det är ju att ha pulsvärmare. Alltid ha pulsvärmare i fickan. För det är jättelätt att få upp värmen med det att man sätter någonting varmt runt handlederna. Och det är så litet. Så det brukar jag tänka om man ska packa med sig någon. Om man är så här bara, behöver någon värme. Så är det Glöm inte pulsvärmarna. det är lätt att ha i handväskan också. Och benvärmare är lite på samma sätt. Om inte man har möjlighet att ta med eller liksom osäker. Hur varma byxor ska man ha? Så benvärmare, jättebra. Långa benvärmare. Jag har benvärmare som jag drar upp ända över knäna. Och vistas man utomhus så kör man ju förstås ett merino underställ. Att man både yllesockor, yllebyxor, ylleunderställ, stickatröja. Nu har jag en dunjacka här under. Först har jag ett underställ, sen har jag en stickatröja, så har jag den här dunjackan och sen har jag ännu en stickatröja. Samma grej har jag. Ja. Och mössa förstås. Ja. Det ska man ju aldrig gå ut utan mössa. Men I vintertid i alla fall. Nej, men det är lite olika vad man har för frisyr. Eller alltså alltså nu Vem har jag... bryr sig om frisyren? Nej, inte om man är ute och skidar och går i skogen. Men det är ju också, det är förstås skillnad vad du ska göra. Ja, vad du ska för göra om man utomhus. ska iväg till jobbet, om man jobbar på kontor. Så man inte liksom... Stackars människa. Ja, men det gör en del människor. Så vad heter det? Nu har jag så här lång pannlugg. Och då kan man ju ha. Men om man har en kort, så supermycket jobb att underhålla den och platta och hålla på. Så sätter man på en mössa och så kommer man fram och så den klistrar sig fast. Eller så bryr man sig inte. Nej, men om man jobbar på kontor och ska träffa kunder, då bryr man sig lite. Men Och huva är en bra grej. Ja, jo. Och så Så kan huva man brukar kan köra. sticka en huva också. Och man kan ha liksom såna här öronmuffar. Och, Sen är det ju många som har önskat sticktips. Alltså vi har läst era önskemål. Vi är jättetacksamma för alla. Ni kan fortsätta att önska mer. Och det kommer fler videor. Var lugna. Tack för alla kommentarer alltså. Ja. Det är så Ja, det var jätteroligt. Det var en överraskning att det kom så många önskemål. Ja. Och de önskemål som har kommit hittills, de kom via min Instagram. Eller vår sampostning. Men ni kan också skriva här på YouTube. Och kom ihåg att prenumerera Och gilla. Så blir det fler videor. Så blir det fler videor, så är det helt enkelt. Ja. Exakt. Dagens sticktips då. Superenkelt. Alltså nu sitter vi ju här på sådana här stickade och tovade sittunderlag. Ska vi visa? Såna, men de har ju synts så här tidigare. Här då. Men jag visar igen. Ja, vi visar igen. Okej. Sån. Med en liten sån här leder. Ja. Ja. Det är faktiskt återvunnet. Det är ett bälte från loppis. Som du Ja. klippt sönder. Jag gillar ju återvinning. Ja. Så det är väldigt praktiskt att hitta material på loppis. Och så kan man använda det till nya saker. Det behöver inte liksom vara det som det en gång har varit. Det var ett ganska tunt bälte då.
Nej, det var ett sånt här bälte som var flätat, vet du. Med jättemånga små smala trådar. Så du har och då inte tog jag ens upp dem. klippt det? Nej, jag har inte ens klippt det. Ja. Spar. Win-win. Jämna, just det ja. Ja. Nej, jag flätade. Jag öppnade hela flätan helt enkelt. Och så fick jag en massa sådana snören. Men dagens grej då. Här stickar jag nu ett nytt sittunderlag. Jag använder Istex Alafos-loppi, tjockt garn. 100% ull förstås. Jag stickar helst 100% ull. Och så är det... jag la upp 48 maskor på stickor nummer 6. Och så stickar jag bara reta maskor fram och tillbaka. 132 varv ungefär. Och sen när jag har avmaskat så fäster jag trådarna. Och så slänger jag in det här i tvättmaskin. 60 grader. 60. Ungefär en timmes program. Nu stickar jag, du håller i det. Jag ville bara känna. Den är luftig är den. Ja, sen tog det här ihop sig då. Alltså får jag fråga en sak? För jag inte vet om sätta. Ska man sätta liksom tvättmedel med? Lite tallsåpa, flytande tallsåpa. Ska man sätta lite. Vad betyder lite liksom? Nej men en sån där, vad ska jag säga? Ja. En kvarts tesked kanske för ett sittunderlag. Aha, okej. Alltså några droppar. Alltså det behövs inte mycket. Och så 60 grader. Och 60 grader. Och torktumling och... Ja. Och man kan så centrifugering, nej inte torktumling, men centrifugering. Ja. 1400 ungefär. Alltså en sån effekt. Och för att få en snygg kant här på den här. Nu är det de här cyklisterna cyklar här som visslar. Ja, men så här är det i naturen. Så här är det. Ibland är det fåglar och ibland är det cyklar som visslar. Okej. Jag ska ju berätta om det här sittunderlaget då. Bara reta maskor. Jag stickar rätt hela tiden. Och när jag kommer till den sista maskan. Nu måste jag först säga. Det första varvet så stickar jag alla maskor reta. Men sen i fortsättningen. Som varv 2 och vidare. Så då gör jag alltid så att jag sätter garnet hit som om jag skulle sticka den här maskan avigt. Alltså men det gör jag inte. Det gör jag inte. Och så lyfter jag den här maskan. Jag lyfter den utan att sticka den. Så. Och sen fortsätter jag med reta maskor. Och då får jag liksom en sån här snygg kant. Det blir en sån här fin kant på. Efter att du lyfter. Kan du göra det igen? Okej, jag backar. Okay. Du lyfter? Jag lyfter den där så. Och så sen är liksom garnet bara här på baksidan. På baksidan? Så, för att jag fortsätter och stickar bara reta maskor. Så. Och då får jag den här snygga kanten. Så. Ja. Och så när jag kommer till sista maskan. Reta maskor hela vägen. Och när jag kommer till slutet. Ja. Så stickar jag den sista maskan också rätt. Okej. Och då blir kanten sådär. Den är jättefin. Blir den. Superlätt stickning. Jättebra nybörjarprojekt. Och hur mycket liksom, när man sätter den i tvättmaskinen, hur mycket procent krymper den här? Alltså det beror på hurdan tvättmaskin du har, hur din stickfasthet. Men alltså typ, den här kommer att bli ungefär sen när den är klar då, typ 30 gånger 50 centimeter. Alltså, men krymper den med 30% eller? Procent, det är ju jättesvårt att räkna ut. Räkna ut hur många procent någonting krymper. Kan du ge något ditåt? Jag vet, jag har ingen aning. Hälften? Den krymper mer på längden än vad den krymper på bredden. Jaha. Därför att rätstickning är så. Jaha, okej. Så den kryper mer den vägen än den vägen. Ja. Men man måste nästan testa lite med sin egen stickfasthet. Men är det liksom 10%? 50%? Men nej, inte 50. Men alltså det beror också på hur hårt du centrifugerar. Hur din egen stickfasthet. Men alltså en bra riktlinje, en bra start. Det är att du lägger upp 48 maskor. Stickor nummer 6. Tjockt garn. 100% ull förstås. Och så en timmes tvättprogram. Och då brukar det bli ett bra sittunderlag. Ja, det brukar bli ett bra sittunderlag. Ja. Och är det så att det inte tovar tillräckligt, då slänger man den en gång till i tvättmaskin. Och så tovar man den en gång till. Det låter bra. Ja. Enkelt. Och det här går så ganska snabbt. En grej till som vi har glömt att säga. När man vistas utomhus. Ha alltid dubbla vantar. Det är ju världens bästa knep. Alltså de här och sen kan man ju dessutom ha den här halvvanten
inuti. Och så måste jag ju säga då, kolla. Det här har jag gjort själv av ullen från egna får. Det här är handspunnet garn. Jag försökte mig på ett sånt här mossprojekt. Och det är jättemånga av er som har önskat faktiskt flera videor om ull. Och hela ullprocessen, så det gillar vi. Från början till slut. Ja, så det får vi återkomma till sen. Men jag kan ju säga, egen ull, den mössan är av egen ull. Handspunnet garn. Den av egen ull av egna får. Och den här är också av egna får. Är det det? Så, ja. Fast den här har jag inte handspunnit. Det lämnar jag in det här garnet i den här. Så, men det var allt för den här gången. De här hade ju också gjort. Det finns mönster till den. Vattenbärarvantarna. Gratismönster. Det var allt för den här gången. Ja, ha det bra. Njut av vintern. Ha det riktigt skönt där ute. Ja.